När det gäller den här dansbandsmusikalen så är det en dröm som jag haft ganska länge egentligen, men inte haft tid till det på grund av att vi har turnerat så mycket. Mm. Och jag har ett arbetsnamn på den och den arbetsnamnet är En kärlekshistoria. Mm. Och min tanke är att man ska spegla en vanlig människas liv, alltså som vi alla kan känna igen oss i. Mm. Svek, glädje, förvecklingar och det som händer under livet så att man kan känna igen sig. Och dansbandsgenren är en ganska intressant genre, för vi har ju lånat in mycket från andra genrer. Mm. Vi har spelat 50, 60, 70-talsmusik och disco, country och genuin svensk dansbandsmusik. Mm. Så att det kan bli en spännande musikmosaik, tror jag. Mm. Och när kommer man kunna få se? Ja, du, jag har ingen aning. Det tar säkert 3 år att skriva musikal innan man är nöjd, om man nu blir nöjd. Men jag ska försöka i alla fall. Jag brinner för att sätta pennan i nothäftet. Det skulle vara jättekul. Ja, och det är många som tycker att det låter intressant, verkligen. Det finns ju ingen musikal just i den genren. Mm.